tre änkor satt och sydde ett tate och ett pörte. Och bredvid stod en Adonis, en jäkel till och flörte. Och änkorna förstod ej att värmen de förnam kom från hjärtat på poeten, den här kärleksranken man. Herman, ja, man får lov att säga att det är väldigt varmt för att ha så tidig sommar. Aber, i Bayern är det svart skönt vid denna årstid. Det är alltid svart i Bayern. Och solen, den stekte vid kvinnornas bord. Och mannen bredvid levererade ord om längtan och trånad. Han kände han fann han sökt så länge och från bayerska landet. Herman! Herman, du måste låt oss få någonting gjort. Ja, och manen blir galen om vi inte hinner klart med att befinna beställningen i tid. Om det är något som känner till den kvinnan så är det ju inte tålamod. Nej, men karl hennes, han har så mycket mer av den varan. Och riktigt så att hon har till det. Ja, ni, då får vi nu allt att göra. För att inte tala inför dop och sånt. Men det är väl bara att tacka och ta emot. Ah! När det är dop i Bayern, då vankas det surkål, vurs och strubbel! Han suckar. Han suckar. Det är alldeles betagen. Ty vägen till hjärtat, den går ju om magen. Som knorrar och hunger efter dagligt bröd. Men han lever allenast på kärlekens glöd. Vilken tur för en herrman att han inte är nöd. Om det är skönsamt. Han rådar. Det är alldeles röd. Vilken tur att ni kom för morgonen, så det betyder att ni vill. Ja, om man blir tyst för länge så är det inte nog med att det blir långt. Låter vi ha smaken nu så verkar både arbete och lyssna på skit. Åh, fru Mana. Du har det ömmaste hjärtat i hela byn. Vad skulle jag göra utan det? Ja, vad säger som lite nytta kanske? Så tack, får du hjälpa oss att bära ner tyget på något? En ren ära. I dessa armar finns det kraft nog att lyfta er allesammans. Om så vore. Gud bevar oss nöjda med tygerna du. Här står en man under lyckad sol. Han fått bröd, han fått mjöd och fårfjord. Han har fått undersköna gudinnor som hans livsverk styre. Inte en, och inte två, inte tre, utan fyra!